håller på att göra massivt så att jag går. Det är där. Det rimmar lite, så det får du grön fin här. Men här kan man inte ta och göra bara detaljer någonstans. Det smälter ut väldigt fint. Är det vanlig malj? Det är vanlig malj. Rumpan har lossnat. Jo.
så att man tar...